ეხა ჩვენ ვიმყოფებით რიფის შენობაში. რიფი არის ინტერნაციონალური ქალთა ორგანიზაცია, რომელსაც ქალბატონი მერი ჰელენა უძღვება 40 წელიწადზე მეტია და სალომე რამდენიმე კითხვას დაусმევს ქალბატონ მერი Helenas. Varsågod. Ja, hej. Vi befinner oss i RIFI, internationella kvinnoorganisationens byggnad tillsammans med ordförandet Maria Helena. Väldigt trevligt. Tack för det. Jag tänkte berätta om den georgiska kvinnoorganisationen som finns i Georgien och känner till RIFI. Och medlemmarna är medvetna om ditt stöd för utveckling av georgisk kultur här i Sverige. Och de är mycket tacksamma och vill inom snart tid belöna dig med ett diplom. Det skulle vara jätteroligt om du kunde skicka lite hälsningar och berätta om hur det är att jobba med kvinnoorganisationen Daisy och berätta också om när RIFI grundades och vad målet med organisationen är. Ja, det ska jag göra då. Det är så här att organisationen började för länge sedan, 1968, som en liten organisation i Stockholm. Så småningom bildades lokalföreningar i hela landet och så bildades Riksförbundet 1974. Och den som var initiativtagare och grundare av denna organisation hette Mira Kakoseios och hon kom från Grekland. Det var så att vi blev bekanta genom arbetet. Vi valdes som de första konsulenter för hemspråksundervisning i Sverige. Och vi var arbetskamrater. Jag var den första och sen kom hon. Och vi samarbetade om elevernas rättigheter och modersmålsundervisning och undervisning i svenska, landets språk. Ja. Så att på så sätt blir jag involverad av den här verksamheten. Det första målsättningen har varit och är fortfarande att underlätta integration i det nya samhället. Och det gör man på olika sätt. Med guidning av myndigheter och hjälpa med kontakt med myndigheter och svensk undervisning och på alla möjliga sätt informera om det här nya samhället. Ja. Det är så här. Och då har det varit många organisationer som har anslutit sig till RIFI. För närvarande är det 29. Och vi är väldigt glada över att även Svenska georgiska kvinnoföreningen har kommit till oss och deltar i våra verksamheter. Det är jag mycket stolt över. Och som jag förstår, ni är väldigt ambitiösa och duktiga och tar upp kvinnornas frågor. Ja. Det är lilla jag kan säga så här långt. Ja, tack så mycket för din tid. Det var väldigt intressant om att höra hur RIFI grundades. Ja, tack. Meri Helena მოყვა როდის დაარსდა ეს დიდი ორგანიზაცია, რომ ორგანიზაცია დაარსა ბერძენ ქალბატონთან ერთად და პრიორიტეტას უკეთებენ ქალთა უფლებების დაცვას და განვითარებას და ძალიან მოხარულია რომ ჩვენ ერთ-ერთი წევრი ვართ ამ დიდი ინტერნაციონალური ორგანიზაციის, რომ ვართ არაჩვეულებრივი ქალბატონები, რომლებსაც შეგვიძლია დიდი დახმარება გაუწიოთ ჩვენ თანამემამულეებს ინტეგრაციის საკითხებში და სხვადასხვა აქტუალურ პრობლემებში. დიდი მადლობა. Tak se jeste Mike, Jaskavi Sabora.